då har jag valt en partikongress som exempel. Och för att det inte ska råda något som helst tvivel om vilket parti som håller den här partikongressen, så har jag valt att inte byta ut det namnet till någonting snarlikt eller olikt. Och det har jag gjort enbart av hänsyn till alla andra partier, eftersom likheterna med verkligheten även här är betydligt större än de borde vara. Välkomna hit till Sverigedemokraternas partikongress. Och nu är det ju så vi ska inte använda ordet kongress, för det är inget svenskt ord från början, utan från början är det ju ett engelskt ord eller amerikanskt eller franskt eller danskt eller spanskt eller vad det nu kommer ifrån. I alla fall är det inget svenskt ord från början, och det är det vi värnar så om hur det var från början, vi här i Sverigedemokraterna. Jo, det är ju så faktiskt att ordet Sverigedemokraterna heller inte är något svenskt ord från början. Ja, ordet Sverige är ju ett svenskt ord från början i allra högsta grad. Det råder det ingen tvekan om, det är klart. Men ordet demokrati är ju inget svenskt ord från början, utan grekiska. Och det tycker jag inte vi ska hålla på att prata grekiska här i Sverige, för det gjorde vi inte från början. Nu är det så att Johnny Månsson har kommit in med en motion där han frågar: när är från början? Vilket från början menar vi när vi säger att vi vill ha det som det var från början? Och då har ju Ronny Ronsson svarat på det och sagt att det behöver vi inte börja oss om att svara på, för vi vill bara att det ska vara som det var förut. Men då har ju Conny Jönsson frågat vilket förut är det han menar. Är det förut som var före första världskriget, eller är det förut som var efter första världskriget? Och då har ju Ponny Paulsson svarat att det behöver vi inte börja oss om att ta rätt på, för vi vill bara att det ska vara som det alltid har varit. Och då har ju Sonny Stålsson frågat: när var det som det alltid har varit? Och där är vi nu. Frågan är alltså om vi ska ha det som det var från början, eller som det var förut, eller som det alltid har varit. Och då har ju Gonny Grötsson kommit med ett riktigt bra svar på detta, tycker jag. Han skriver så här: jag tycker vi ska sträva efter att få det som det var från början, för då blir det som det var förut när det var som det alltid har varit.